dörr som öppnas på glänt av en vän som du ej sett förut, som orkar med när du vågar be om hjälp till slut. En hand som plötsligt går fram just när vägen har blivit för svår, kan värma allt som var grått och kallt där. En skapelse som blir sjuk där vi